Microsoft Teams är Microsofts mest snabbväxande företagsapplikation genom tiderna. Den är en av de största utmanarna inom samarbetsplattformar för företag. Teams används redan i stora delar av världen. Med kontaktcentret i Teams förlängs räckvidden för kundservice. Hela organisationen blir ansvarig för ert varumärke på ett helt nytt sätt. Kundservice har ofta varit isolerat från resterande delar av företaget, men har nu sömlös uppbackning av specialister och experter inom hela organisationen. Samarbetet mellan olika avdelningar förbättras. Ni får en ökad service till era kunder och ett kostnadseffektivare resultat. Med Engehouse kontaktcenter i Teams presenteras samtal för kontaktcentermedarbetaren genom vanliga Teams-aviseringar. I tillägg till all standardiserad kontaktcenterfunktionalitet som erbjuds från Engehouse tillhandahåller Teams-arkitekturen medarbetaren att bli stöttad av ett bredare team utanför kontaktcentret. En medarbetare i kontaktcentret som behöver hjälp kan enkelt via Teams ställa en fråga i en expertgrupp. Eller smidigt via kontaktcentret söka upp rätt person med rätt kompetens och börja chatta. Eller starta ett samtal. Olika team kan även prenumerera på statistikrapporter från kontaktcentret som automatiskt skickas till deras team. Med Engehouse kontaktcenter i Teams får du all information och kunskap samlat på en och samma gemensamma plattform. För företag och organisationer som funderat på ett Microsoft kontaktcenter är ni i goda händer hos Engehouse. Med över 25 års erfarenhet av att utveckla kontaktcenter så har vi arbetat i nära samarbete med Microsoft i över ett decennium och är stolt Microsoft-guldpartner. Kontakta ditt lokala Engehouse-kontor eller din Microsoft Engehouse-leverantör för att få veta mer om Engehouse kontaktcenter i Microsoft Teams. Eller besök oss på webben engehouseinteractive.se.